Så då, Vilma, var är vi någonstans nu? I backen. I Vingåker eller? Ja, i backen. Ska vi åka, då ska vi åka ända uppifrån. Ja. Och så åker vi hela vägen. Kolla här, mamma, det är jättelång backe. Och där är Ninna också, men jag tror inte det syns här nu. Lite motljus. Ninna vågar inte åka. Men det gör pappa Peter och Vilma, eller hur?